Från skrik till lugnet från västkusten. Här är Harald Treutiger. Dubbelt så lång, hälften så snygg. Vi pratar om mannen som tog körkort när det fortfarande var vänstertrafik i Sverige. Fick som tusen. Alltså jag ser mig själv som en oerhört lugn och kontrollerad och sansad bilförare. Du vet att det är rätt viktigt att du ökar farten här, va? Och lite som en, kanske en äldre dam. Sen är det, kanske vi håller oss här. Man får inte vara stressad. Man måste, kan ju inte ha någon tid att passa eller så. Det är liksom lite som att vara på ett spa. Men vad trevligt. Nu är det i alla fall slut på lugnet, för här kommer vippbrädan. Kom igen nu, Harald. Det kommer aldrig att gå. Det gäller att våga ta sats för att komma upp på mitten av vippbrädan. Ja, gör det du. Så var vi nästan uppe. Fokus, Harald. Och kanske måste man ge lite gas också. Jag vet inte om du kanske måste gasa till lite. För annars så kanske vi står här hela dagen. Man har ingen aning om var vippet ligger liksom. Nej. Jag fattar det. Det där var inte ens en krypkörning du höll på med. Jo, men vi gick framåt hela tiden. Det måste vara, det var fan en definitionsfråga alltså. Vi stod fan still. Jo, och kopplingen är ingen parkeringsbroms. Harald var lite för mesig helt enkelt. Ja, det hedrar honom att han försöker att hålla koll och smyga fram. Men det funkar inte i den här övningen. Harald underprestera. Underprestera? Är det samma sak som att underprestera? Mm. Ja, men då fattar jag.